Men på det så innan det som säger vi har ett av de mest rutinerade linjerna i början lödne. Och Ankurs väckna så klarar det att köra det hem. Så vi var verkligen pressar i mot ändan. Brian Kerr säger undan dessutom att det har kanske det starkaste livet i lödne i daltne. Det har bara varit öliga ohäppner. Kvart kvart konker så lejen härifrån. Nej, det är inte givas då. Nu kör vi det förra mästerskapen. Det här är kurs startskottet till det. Och vi hoppas alltså nu hoppas vi verkligen att det kommer glia. Fyrir det och löper öppnas ner distan när visste då säger det var hemma. Vart inte för domaren Bruksla i senaste lödde. Jag visste ångande det. Nej, det är inte för sist lödde. Det är Olof Salja glad över att det blev så blev. Vi var ångande säkra och det var Olof Salja näster men jag hade lugga var att Bergsbanan jamar så dömer jag att det hade stora det att löna. Så men alltså jag fallde ju vår vilka pressar. Ja, och det här är hej Raskam och en av de hjärtliga att locka. Jo, tack för det.